ett multidimensionellt evenemang. Det vill säga att det är flera avsändare som arrangerar det. Och det vänder sig till i stort sett alla målgrupper som på något sätt är intresserade av mat. Även om det är yrkesmässigt eller om det är privat. Det är det som är unika med det. Ja, det är riktigt roligt. Det är så mycket folk. Det är annat folk. Vi står ju på torget med. Så det är annat folk. Roligt. Alla är så positiva och glada. Kolla vad man gör. Och det är så härlig stämning. Så det är jättekul att vara med här. I'm from Germany. I think here you have much fruits. I know that I don't eat regularly, like lingon sylt, many jams from fruits. I don't know. I like the cheesecake. Vi har mattältet, är ju det som kan säga den stora motorn i det någonstans, så den stora publikmagneten. Vi har ju tävlingarna årets ekokock och vi har årets unga ekokock. Det är två olika tävlingar. Det är ju SM-finaler som sker nere i konserthuset. LRF-torget, en annan aktivitet där LRF gör en massa olika utställningar och grejer som är med sina intressesfärer då. Seminarierna är ju, vi arrangerar inte seminarierna utan vi samordnar, vi uppmanar organisationer att komma in med seminarieförslag och sen så går det igenom vår programgrupp och kolla, det här kanske ska pratas med den eller kanske ska ligga den dagen så blir bättre med andra grejer. Seminarierna vänder sig egentligen till alla grupper, för det är väldigt olika seminarium. Det är många som vänder sig till kanske framförallt yrkesfolk, men det är likväl privatpersoner som går på dem som är väldigt intresserade av medverkan. Och det finns de som är bara för, kanske riktar sig mot privatpersoner och konsumenter, men likväl så är det en företag och organisation som går och besöker dem med. Vi har matsvinnsköket nere i konserthusparken där handeln, överskottsmat från handeln lagas med kändiskockar och Måns Herngren. Och man kan gå dit och äta gratis, de äter allt, lagar till allt möjligt och så får man lämna ett bidrag till världens barn eller viskogen om man tycker det här var gott. Det ser jättegott ut, så det känns bra. Vi har jobbat lite med matsvinn i det programmet vi läser på universitetet, måltidsekologer. Så att, ja, hej. Det är det första vi måste sluta med att göra för att bli lite mer klimatsmarta. Vad ska ni betala för det? Man får välja hur mycket man vill lägga. Ja, precis. Spännande. Vi är studenter, så, men samtidigt ett bra initiativ. 50 spänn kanske, är det snålt eller? Nej, jag vet inte. Jag tänker att jag vet inte riktigt vad jag ska ha. Får man välja eller? Jag vet inte hur det går till. Om inte något alldeles händer eller oförutsett sker och publiken får för sig göra något helt annat imorgon så känns det rimligt i alla fall att vi borde tangera det vi har varit vid tidigare i besöks.